Vi kommer være gjøre det til trealer. Og at du kanst avgrøya allan tunnpost, allan tunntar av køksbord. Sittande borgarstjóri, han hefur fengið að digga alisvottan frá veljarna og det demokratiet som hefur tjana og det halde jeg man skal vira. Så leier meg av veien og sier Jack i blåtonor. Han brukar 0 resus negativ. Hva du? Nei, det synes jeg ber for helvete til at han skulle skratt norsk noen karakter. Hva skulle suttja til å sitte skuite? Det suttja alt, det suttja nere i et glas. Helda, har du vært valgt? Ja, jeg har vært valgt. Og har du valgt denne kvinnen? Nei, det er i omgang, tror jeg. Så det altså, føyen skal mannfolkene råa. Og tar skulle råa vel, og konefolk skulle halda seg hjemme og passa mann og bøtten. Alt kjenner to og og alt som, og ikke minst folk som knyttet at omkvæven om et eller annet bygg på i havn, kjenner oppgang som kan stå fast. Jeg kan godt si at for ødel og færre folk som bare nå, lusta nå, jeg kan nok klare å skaffe tekna en klump av heis hvis du vil ha. Og det som var det største, det var bjergskin. Det at vi kunne trykke på okkar folk, at vi kunne trykke på at det var til. Og det trykker vi det som aller tidninga mykje for Island. Sier menn til at den muslimske kvinnebunen skal være bannaver og i fergen. Ja, og det sier der det at han fjaller anlitt. Ja, men menn, der kunne godt fjalle anlitt. Ja, hugsa bare om jólamannen. Ja, etla Sverre Steinholm. Etla Hera prest. Ja. Lutja Satan i prestakjola. Ja. Det eneste menn ute på at jeg visste for ure som klæven, så det skulle suttja gå så lekkere ved det. Ja, men det slett ikke vi på henne. Nei, det tror jeg vi det blir når sympatimuslimer. Ja. Vi tror ikke kan her og lette dere være sexobjekt for mannen. Jeg kunne så slett ikke funnet på alle at de gjorde for nøgren også, slett ikke dem som sier løgt ikke. Nei. Äldre tje. Kan inte drömt om det. Alltså, det som sitter lögtingen är simpelt än så avläckare. Kicksar, ja. Men les. Ja, Laila. Da jeg tanker på alt, så det altså en elektrisk som rævlig lekker. Mega lekker. Tanker du på den samme som jeg tanker på? Altså, hvis du tanker på den samme som jeg tanker på, så tanker jeg på den samme som du tanker på. Ja, han godt nok mega lekker. Ja. Jeg vann skårheim. Hånden hei, altså gärna vill jag för ur 4. Men Laila? Ja, les. Det är faktiskt Ekvan Skårheim som vill ha någon ur det som kläver någon. Är det det? Ja. Nå, men så färdig alltså ur på en av vägen. Ja, så tror jag mycket mer av era sympatimuslimer till att... Jo, först och färdig, ja, just det. Alltså, kvar är du, Ekvan? Han är slätt i här, Liz. Här är bara sån joter.
Jag körde vid det långa nytt. Nu ser man att det kostar alla skit och glöa. Där sitter alla vid stubon. Ejon, ja. Det var bara att det var YouTube på så där skulle du glua efter och man följer ordentligt hur sig egen pricka huvudena som där nyrst där och till ungen med av inne som hickar till nöken och det bara och det drömmer bara om forskjellet som tar konkurrera. Men det vill släcka vi på. Så läsnar först men. Ja, där skjuter jag kon släcka som tar människor som ett evnen som inte är vad vi kunde bidra vi till samfundet. Det passar nämligen. Tror jag det är så ringt att vara förska kvinnliga politiker. Ja. Det tar skjuter släcka evnen. Men tar det så ankor kvinnliga politiker så där näck bättre männen. Här må man säga att här tåra är det täga avger och här tåra standa vittar. Här tåra standa vid avgerna skjuten det lägger hårt och här standa här stinnar som dränker i bryn. Ja. Standa bara. Ordla. Stuvar vet du. Ordla. För exempel tanke på Kristina Hafors. Ja, så gör hon teger avger. Hon ständer vittar och för exempel fyrr hejen har i hästehäla men så tog hon avger om att det skulle hänga läst. Gott nog en avger som vill. Alltså jag menar högni höjd eller han har tagit som lösning och 20 år. Han har inte löst Kristina löst har. Att det visar bara till att ta kvinnorna släppa fram så händer alltså ting och säger. Mamma gott också ja. Men det är sådana människor. Det är sådana bara Kristina som en som har läst har och var läcker och sånt. Nu fick de mig att till att det här. Jag blev ringande. Det nämnde jag ett år. Jag var ringande Arne vakna i morgon och så. Gåar, det är en av time och döden. Ja, det. Det är så viktigt list att man vaknar på handamaten och bara och du ringer och läser det. Så viktigt att man löjver sig själv att vara i känslorna och som bara löjver sig själv att vara hyggesur Atlantägen. Och bara lite Atlantägen bara i sången och läsa kvinnor och äta matadormix. Ja men Laila, är vär hyggesur Arne vakna i morgon. Jag tänkte alla där skulle färra vi över hyggesur. Men kväll så vaknar jag så inte av barn här ständra blom till en bukett. Inte blomnar som är. Propå. Ja, så vet man kvart han är ute på. Ja, och så vad skulle jag så göra man är verkar som en ringel Arne vaknar så inte så blommar så blir gånla så kom tankar om att det skulle vara ringel där så bara ringel att men så är han stövsug och så bara så gånla och så var det att ringla till huxa om att det blir gånla ringel alltså för att ta exakt vad ska man vi? Jag vet akkurat kvart du är. Ja. Jag skiljer det så gott. Jag har simpelt en sån där är ringel. Er ringon lea i dag, og så leiset her, og tävlivera i fri. Så viktigt. Er ringon lea i dag, du tar i vakna i morgon, stå av bornon en flott bukett. En gava fra Paul, han skriver i elskid, ja, i hugsa, vem er sjolvare, kväder den nu som er skjett. Han är i eisen stövsuga och vaska upp och god hjälpa med pressa ekologiska saft. Han blev vid sig i älskade först ska säga. Jag skulle säga det samma vid han men jag säger bara gå söte Paul har kaffe tøy ringon lav där och så läs tävlivera vi fri. Och ringon lav där och så läs tävlivera vi fri. Inte nog för tøy hörliga här. Ringon lav där och ta kom till arbete i morgon stå av born och en flott äska av konfekt. Ja. En gava fra stjåran om til mun og et tankte vimmar sjálvare svikna mangel på respekt. Jeg mener, en æsja vi konfekt full sjokolade og krem og nøren som fidar en hentutninger til møyna vekt. Så jeg tok bare sjokoladen og krasjan i grånen og sparskar i kinnabeinet, fyrjan om til trappnar og smekka i horna after som brek knæskillna. Tøy er ringon lav i dag og ståla i sitt her og tävlivera i fri. Og ringon lav i dag og ståla
leis it her. Ja, ringon lär oss att jag som har lägga mig och lägga mig sånt eller så kvinnor med kväd. Det var vi tjea med och i hel. Så vi tändrar i utvart med kväd här i tojeter. Majra och makrel, nej. Det ringon lär i det. Och så leis it her och tävlevera och i fri. Och ringon lär i det. Och så leis it her. Tändra i sjåvarpen med kväll här i hejt i skårnen. Nej, ringon lär i det. Och så leis i och tävlevera vi fri. Och ringon lär i det. Och så leis i alla kvinnor inne kom. Vid ringon lär i det. Och så leis i och tävlevera vi fri. Ringon lär i det. Ikke Daniel, det vet och nej. Ringon lär i det. Hallå, alla samlar i minnestycken atlar. Alltså, jag minns inte skulle sitta eita, men jag minns ute i gröna tälten av G-festivalen. Tack för det, det var hyggligt. Och att han förstår paddelcontainerna som festivalen tar eisligt gott. Tack för det. Och att han för klubban och alla söker i minnestycken atlar samlar bara skulle sitta eita. Och så är det sånt att mina gamla kamerater. Jag vet inte att huxa. Jag är inte kvar. Jag är inte blivit något trusjår. Gänger en stadverk således. Är en stadverk inte blivit till näka. Vi är blivit till näka. Men kvar gänger stadverk bara runt och spelar. Ja, tid är blivit till fucking säler. Han tog inte att tisla bli på in hon längs affären. Nu står det som jag tänker om att vara lojen. Det kanske hade det lite vaska golv, vaska upp och vaska golv. Så släpper det kanske i bojen. Vi sitter i atter klockan 12. Ja, jag är ju trusjår, är en halv. Men jag är i bojen och kvart enasta frutja kvöld. Och hvor är det tid inte här? Hvor är det väck? Till ni sitter hemma till konerna och spelar jack. Det är ordentligt hyggligt att sitta lejer kväll och hitcha efter det är allt, ja. Hitcha med en luive för det sår, men det är glue efter X-faktor och matta fucking dår. Ja, det är så viktigt också när man är hemma själv och tycker sig anser efter hus och sin och så konan släpper ut vid sin och min och okej. Det är en gott godtag att ta tid i hem och ta ute, ta det här och hugga sig. Hemma till mig. Det är två mycket män som tycker att jag vill ha en man som är stjåre och som är äkna luive. Är inte blivit lägga, tog är näga, är fucking rockare. Och inte med sanker och sista lejarkväll till mig. Ta! Kanska rikta skilja, men jag ska lite dilja mina fjäpparer och tog få sin vilja så jag kvällte var i ända uppe mittlen kilja. Att det var en god ger för de genterna och en länga fer och till drömma ver. Men så vakte hon med dagen efter klockan 2 och säger hej, här morgon brej, säger okej. Men jag nog inte läska till så tänkte hon när ljus och begynte jag täska klädd hon innast inne följde. Fuck där, var inte här är att jag kvällte ta ena tölde. Jag säger, gå till en rymliga flott och tätt och gör det något vad tåliga gott. Men stearin så te och romantiskt morgonsnack, baby. Ta sig en manga tack, car cool has left the building. Utan fyrs har så lutjas han hej finns i hus och bär mig komma suncha att han nutcha okej. Här måtte jag så sitta och dräcka te och äta en kakebit och höra om ett golv i hit och ett skåp som konan hej lita. Väga till vröla vi omgat till vita okej. Och i stålen var det rymlig stereo Johan läckte att tog en halva väck. Men musiken det var värre än i hej i tro. Whitney Houston I will always love you. Och Celine Dion my heart will go on. Det var jättemusik ett en jättehus. Här Louis och en man får knus. Louis är en lakta jenter få makt. I give a shit om hon är fitt etla klok etla pen. En dama är en dama. Det är ett
suttja nega halt fyrir seg, og jeg sjån vart vid DVD, og biver henne dubbelsång fra idé. Jeg sa fire mer at jeg lå i her, li og diskun fidosar at vi en fisefilm i vi Richard Gere. Jeg tenkte, fuck, det kvarfall ikke helt det skjer. Og jo, du nok lever til at du slipper Asari og fast misjonert til Lings Vanilje 6-8 for om året. Og så ligger hun atan og kellar til om håret. Og du heldur hun heldur til var gåre tønske og hva det klare, men lå du verst en dåre, det som atler drømmer om det svarta vittla fare, jeg som coole kare. Du kan røyna som du vil, men to flere menn manglar sexabil. Oh, troligt kvärt en mäver kan missa, tänkte jag med han får ut att pissa. Vesen om var alltså ett perfekt system. Sa på olja, lukte sig och kräm. Jag tänkte fuck, detta rum är som tar en liv. Tanken och fralt ser inte till att bära. Du här var det polera och sterilisera. Alltså kanske ner och gera det minnes går så fart och livet kan bära. Det vill jag inte vita kväta vad jag miste. Tog det resa så att det bygg vi en kiste. Tog ut att syren hej, läckers baby, she har men det kostar jag sin näck. Jag säger tog liv är ett präck. Och med the things you own and up owning you. Det bästa döme om det är du. Det är och kvar för det inte vill jag bo. Farväl och hugga där vid min fru. Car cool has left the building. Livet är alla touchen. Du får en makt. I give a shit. Om hon är fitt eller klok eller pen. Nej. En dama är en dama. Det är ett engangsfenomen. Jeg sier bare, jeg har forakt til menn gengur takt og gjør gent og makt. Jeg sier som jeg alltid har sagt, min rock'n'roll-stil fader aldri noe lagt. Kare, vad är det för något du känner vi? Att en dam och ett engangsfenomen. Vad betyder det in? Och Louis har lagt att inte få makt. Är mamma kanske att hon har lagt Louis till den, va? Hon får några makt ut där så kan det stå för neandertalare att dinosaurier är fossil och kommer med sån för hem. Mamma inte slipper. Kare, Batchmoon. Jag kan flyga så rasant att han kommer vis ner att en dam är ett engangsfenomen. Alltså, jag har syftat en hård. Det är så rasande. Det är så ytterligt. Jag har hård trampa faktiskt. Men vill jag då så att jag visste nog jag kommer till att drepa tarvaträd. Ja, det kan man. Man kan ha, man vet man inte så man är runt fälten och det är inte så. Alltså man alltså jag menar bara jag vill inte veta han står och tarvaträdla mordaren. Alltså jag menar vi tarvaträd är reella stora. Alltså jag så tarvaträd lite för mer men för tarvaträd alltså det svär till att jag finns smidel i hötte. Ja, men det är ju inte vilja. Jag har sagt nej, jag vill inte ha smidlighet. Nej tack, alltså det här ser ordentligt. Nej, nix, unga smidlighet så vara, va? Och så är det. Så det är rent principiellt så drev vi inte tarvat. Alltså så som jag kom tankar om att bara måna så här alltså ser vi ner att kom fast det bara ett engangsfenomen. Alltså vad är det för något? Vad är det för mat du huxar på? Det är som en män där har alltid lyckats göra fyrdun alltså. Så har alltid sagt så, alltså halt så gärna. Ja, alltså du vet, alltså ja. Vad ska man säga? Vi sätter här nu, så lyckas. Det är 2018, där vet man så. Här hade så fyrdun jag vet inte hur långt att man kan vara det. Hvis man får halt att det här och inte spyrja till falsk när vad det är alltså då ja men kanske då det ska tälja alltså då så ska det är det då alltså 5000 minus alltså hur ska det veta det alltså det är inte alltså och det är så lätt chock om vi får bara affärstelefon när ständer 2018 alltså så alltså ja men vi får här efter då så bestill då en täckningar alltså
Så vi stannar här, men alltid vet jag man vet. Det är gott, jag följer gott. Men här till har män bara kunna sagt, ja, vi vill bestämma att huvud är män. Det är emot, rent principiellt är emot. Rent principiellt. Alltså det är det, alltså jag var nu att tog på, att nu byter de. Nu byter de, nu är det också tur att vara. Ja, alltså, va? Ja, jag är fullt gott att det är vi. Det är där, rent principiellt. Ja, här är det. Det man säga. Alltså, tog jag har i själv inte med mig själv. Och jag själv inte och jag just nu ska jag ta fisk där att byta om så nu ska så fjärde kvar vecka så sympatimenstruerie. Ja, det vet jag vad jag onkel helt att det kommer men jag men det kanske tog man blir inte. Alltså det är det tog ju ja. Alltså man det är inte besvärligt att begynna vi sympatimenstruera att jag måste färra eller jag får själv ut av landsbygdssamlingen spurte om jag kunde lära väran så jag fick några binton. Men jag var helt ärlig säga att det var reellt besvärligt bara så nu har funnit att man kan inte öra. Alltså lägga mig nu att det finns inte en sang han kommer nu. Ja, alltså ett land. James Bond nu han kommer man ska tälja för så där för alltså det är så ofta ja alla ting så tror jag alltså en sang ja. Jag har aldrig en flätt och fiska och ånga har skåte. Jag vill inte lyda stein grinda idiote. Ta i dumpa jag till psykolog. Jag så lärde jag till pedagog. Nu är det så kläver. Ja, det är en kläver mäver. Då är mest mina känslor. Och det tann det. Och du arbetar i gere. Och ta i fjore kvarja vika. Rätt principiellt. Sympati menstruere. Ta i möte einon som stjåre. Följ med som tandståre. Du etnan är inte makten som du hever. Nej, etnan är karlajden du gever. Tas nu sig om kvart du eier. Nej, tas nu sig om kvart du leier. Och är mest mina känslor. Och det tann det. Och du arbetar i gere. Och ta i fjore kvarja vika. Sympati menstruere. Men så nu kommer nu. Ja, nu är det där. Kim med Malana från där. Bindel och rör. Ja. Men det var arbeid nå. Det stender vel til dine eier, det stender vel til dine bukser og samme vrøvlig enn fra træt. Dette slipper jeg aldri av jeg som uniformskjæsje. Det bruker man i 90-tallet. Hvor er kjøpte det inn? Kanskje hvis Roland vågte amtjen, men kanskje man kan selge det. God kväll. Ja, och så är det ju alltså var och jag anton. Hona tojen i vrötlom, glädjestojen. Hända tojen tar folk leit och har gått och i handlen om att finna akkurst att glädja andra vi. Och det är ju så näck som vi det var sälj och i handlen. Vi det var ju så näck var solstrålar som kunde skina ur regnare sal in och nära sal ur regn och hjärta och jag ett annat hjärta. Det är ju
vad kläder och telefoner och det är så näck som man kan bruka till att glädja andra vi. Och inte det särskilt vi som säljer, vi glädjer eisne glädjer. Det är en glädje som gånger boa väger. Inte det särskilt att vi kvart huxar att jag är kassaapparat som ringer var in. Nu. Simon, min gamle klassakamrat du. Gott kväll. Här standa tid till ut kassaapparat. Ja. Bara för tvina skilt. Ja. Du snackar rävengäng. Kan du få en socker från där? Ja, så det ska inte stanna. Jag är en ordentlig hosnar till Kallamor. Nej, det är inte min. Det är en gåva till Börka. Han fyller allt trusjår. Hon ser han här. Trusjår. Som jag vet så är det ju den enaste viner, Kalle. Så, nej, så halt är att en hoser är oj så lojt. Ja, men hör här så men. Hör här så men. Hämta jackan för det. Problemet Nej, Kalle, inte till att vinnarband är inte ett problem. Det är en glädje. Hör här som en problemet är inte råd. Jag känner att detta fyr vi alla invalidpensioner kommer. Jag måste halta ett halvt år för att få henne. Men Kalle går invalidpensionen kommer in och konto innan 1 augusti och tog betalar inte för en tag. Ja, pojna dag så men du snackar om att jag har bara en vin. Du är skoda. Du har bara själv bara en vin. Det är bara där för pola kassaapparat som tog en vin. Du också bara måste få pengar på så folk så köra du där. Losta kassaapparat där. Nej, Kalle, nu först du alltså inte förlägt. Du ska inte komma in i min handel och ta sig ett lån mot kassaapparat. Det här finner jag mig så. Det kan väl vara swimmer, men kvar är han swimmer som är känt det? Han swimmer som Jack, som vi bara tänker gör i alla människor så har blagga ut. Jag kan se det så mycket som det Kalle, att han swimmer som du kände, han är bliven till läka så jag tar. Han är finns handel, han finns kone och autobil och styresfolk och han är bliven till läka i mån till toin som inte blivit till läka som helst. Det var toimalön till arbetsväver ta och tog det vara Lukas så igen, ett noll, ett nixa, en skvätter av igen. Det är det som du ändrar som Kalle Mår. Jag kan gott fortälja att det är swimmer att har vi bara far ner i gröna så var vi bara akkurat lika spela edant nakna. Du får ångan autobil vi i gröna. Så mycket var det. Du kvar är han swimmen som kände. Han fitte swimmen. Var är han? Han är här, Kalle. Han... Det kan godt være at dette ble min beste viner, men Kalle Einar for deg. Einar for deg en god vin. Jeg kjenner ikke. Jeg minnes så vel, Kalle, jeg minnes vel nere ved Åsand, har vi spalte vid sant, og vi sansa i livsens gate for å gant. Det var ikke mittle noen ta, ikke skilt i noen sånter, og vi visste ikke av at det som hendte ta, det var et ondt. Hvor valgte seg som leiklod, som horen fattelig var. Han var hetta, og han var hitt, og så var det øvet. Altså nå, skjønner. Vi gjør det som vi ville, og valgte hva vi var, og ble vi til svimmen og kalli atter, for vi får det. Men så begynte livsens vaksna mann å spela. Så skulle vi välja en leiklod, og ta var det et enda litt vel. Og til ble så hesten hapjær som Jack vi øl ut i havna kai, og jeg ble som en handelsmæver som meira Jack ved dydens vei. Fantasiren var gåer til, og vi nästan blivit til det som vi spalte, kjøtt om det bare var en søva som vi fortalte. Og ser man vi okkon, så kommer knappt den i ånder vi. Og ser man taimon, så blir vi tillsammans till ett liv. Da hørte man jo til okra stjerne, Kalle, men så les er det ikke meira. Jeg minnes til dem som fyrvarda til dem, så les, hvis du var baptister, så måtte du gå og sier ångkantøy. Ångkantøy være tister, men nu dansa brøver og tar leska seg vid vojne. Det er som om at det er fremmande i färgen.
Det är som fyrr var moin. Ja, fyrr var det så att jag var så havna med över, så var det här du alltid är bo. Men så läs det mildt sagt inte långt nu. Jag menar, jag kommer man inte för om man Gundadal och stanna här och skråla och hoppa och andra går hoppa jag kommer ur Klaxvik eller skal. Nej, Kalle, vi tar en några like-loads, men inte långt några like. Nej, det är som det var grundarliga som sväg. Ötler färren och likeren liot spalte. Och här gänga vi bara som två ensam vedra kjalt. Så läs vad det. Så läs vad det. Ja, klipp. Kan sitta så men Mycket tror tror för jackan. Nej, jag tänkte på det. 6 och 3 för i hosen. Mycket tror. Hevet du inte en öl och dish nå. Bara som gamla dagar till, va? Du kan få ett hanka på. Ja. Du kan se, hade plats för mig, alltså jag kallar mora kongabon. Kom nu, jag vet att du har öl, kom nu. Under dish och här du ser. Akkurat som i gamla dagar. Gammal vänskap ska ej förgå. Simon. Vi har mamma upp för en sång. Vi visste först i vilka hon natter så. Det är så skojt alltså. Som i gamla dagar. Oj, nej, då är hanta lät ju, va? Du kan så gånger kalla sig du? Ja, nej, jag spelar hur det gäng till det här, du. Jag kan nog ha upp nu så kan du. Nej, jag tror bättre hanta lät inte så öla gott. Det här är väl bättre. Ja. Vilka nu? Skål, Kalle. Ja, men skål. Skål för gammalt vänskap. Ja, för gammalt vänskap. Ja, mycket inte trus var det för. Hur gänger vi solve? Längs att du pumpar det. Båtnummer, ne? Ja. Du är färdig. 36 för hosen och så mycket inte trus för Kalle. Snuppa med kvar det enaste fel Kalle. Jag finner mig ju just ner där. Ja, så läs som Kalle, så läs kan man eisne komma fyr i liven och jag kan ju säga som så att man röjna möta människor här som dig är. Berge! Är du inne? Berge! Okej, man prackar på mer du. Modern och hjärtat, du. Kan finnas ju, Det ska hålla vi. Kalle, du inte mer? Berge! Jo, till lucka vi för den och to. Håll tro kvar to, va? Tack för det. Ja. Du har en gåva från mig. Du minns tack för jag ena som fick. Tack för det. En hås. Det måste bruk för det. Ja. Tar man inte damer som någon annan köper på det, känner. Kvar köper du på te, Kalle, någon jacka? Det är det nog just det. Det är smak det. Det är det månaden. Berge. Ja. Du har blivit allt tror jag. Ja. Om man är allt tror jag så är man kommer upp på toppen av luren så här. Tar man kommer här till att man ska springa ut som det här som man skapade till att vara. Och jag vet vad du skapade till att vara. Okej, vad ska du ta? Kom in här öl så ska jag förklara det då. Alltså, du är kommit upp överste vippen kan man säga. Du har kommit upp här som det är 20 meter ner vad det är. Nu ska du springa ut av. Jag vet vad du ska vara. Och vad ska du ta vara? Politiker? Nettopp. Ja, jag har slett överhuvud förstånd på politik. Nämligen. Hade du kanske tar som tid du lögtingsna förstånd på politik? Överhuvud inte. Där har folk att han fyr sig som har ordnat det hela. Så kan det spinndoktor. Hade du kanske att he morsen förstånd på politik? Nullsen bolsen till. Hilmar Jan och Löger Rolandsson.
Helt du kanske Edmund Johansson förstand på politik? Per Höjgård. Kjurskale, jag vaje. Tilberget, du har den bästa och han sitter här. Alltså, jag skulle färre i politik, alltså, jag kan släcka, alltså, jag vet inte hva flokken skulle färre på i för det første, alltså, jag var ikke en rett i en øren, jeg var ikke, altså, jeg var stemme på flere flokker i Luven, altså, jeg var flere flokker. Børge, hadde sier man så mye som, at så skal du færre jauna flokk. Altså, hvis du er i flere flokken og ikke vasker det og hører hjemme, så hører du hjemme jauna flokk, no? Akkurat, Hei Mortensen, han kommer sambandsflokk, og Helena Namanesta som er kjølstøyre, og Egon Samuelsen, hun kommer ikke, jauna flokken flokkeren for deg som ikke vet hva de hører hjemme. Eller man kan se av i ørenåren, jauna flokkeren herberger løpting. Og bare nu stender en heimleser Magne Laxafoss og bänkar på. Ja, men altså, jeg vet ikke, altså, jeg vet ikke mer du at det heldig kallet, altså, jeg vet ikke hva anker rundt ut, jeg har arbeidet farstøyene for folk, altså. Nemlig. Hva gjør folk av farstøyene? Jeg kom og det er færre, altså. Ja, nemlig til akkurat det samme, og Janafløsjen, kjenner jeg Gerhard er færen, Sonja er færen, Kristner og Veas det, altså. Jauna var flokkerne farstøyene og løgtingen. Kanskje, men altså, det var ikke kallet, jeg er ikke konefolk, altså, jeg må regne, altså, være her som konefolk, for jeg kommer sammen på en konefolk, altså, hvis jeg skulle færre på i politikk, så måtte jeg færre også som konefolk var, ja, altså, kanskje jeg tog færre på tjåeldesflotjen, altså, ha? Det var ikke tjåeldesflotjen i løgtingen, det er sinne som hittet til pedagogfyllan, at her skuit fullt av konefolk, men det er mer bestemmer, altså, Og ikke problem, Børge, så får jeg det på kjølsvarsen, det er ikke problem. Her er det bare et problem, Karl, at jeg hadde ikke fyrre skal løse fra Danmark, det hadde jeg ikke. Nei, men det helder kjølslokkeren helder ikke. Aha, altså vil kjølslokkeren ikke ha løsing? Jo, kjølslokkeren vil ha løsing, men kjølslokkeren vil ikke at fyrre skal løse fra Danmark. Altså, hva vil han så? Kjølslokkeren vil at Katalonien skal løse fra Spanien. Og der siger vi så tak til Lars Løkke Rasmussen, og så går vi direkte videre til dagens store verdensbegivenhed, nemlig Charles Puigdemonts besøg hos den færøske leder Magni Arve oppe på Færøerne, hvor vi selvfølgelig har fulgt dem hele dagen. Welcome to my country. And here I will show you how much my country means to me and me to the country. Come. All in fair city where girls are so pretty. Alive, oh, kind cockles and mussels. Alive, oh, kind cockles and mussels. As he wheeled her wheelbarrow. Alive, oh, alive. Come sing with me. Alive, kind. Oh. Cockles and mussels, alive, oh. Arge, ke. This is a famous restaurant. Cox. Cox? Yeah, you know Cox. Many Cox. I know a cock. Many cocks. Is this a gay club? Let's taste. Mr. Puigdemont, Okay. is there a city in Catalonia named Puigdemont? No. Well, this is Arge. Mine damer og mine herrer, I får be at du kan taka en hjertelig vel I måte beinleis ur Skjeldafyre, Melvis Stardust. Hallo, havnen, her jeg, eller her har vi med, kan man säga. Jeg kan kanskje si som så at det Skjeldafjord kanskje ikke for løytel til mun, eller forstår til Skjeldafjord, eller som de sier Skjeldafjord, jeg forstår han Skjeldafjord.
Ja, så är det. Ja, jag har det gott. Kim får nummer till henne och så vi gör där, yes. Det gör det alla där. Ja, men själva för det här har vi det så snarare att var här har vi det så snarare att vi lyckas som vi vet inte om det tycker på men okej. Jag kommer fram några. Hvis man akkurat som ute på något så ser vi på det jävla nej och så är det faktiskt nog att säga tralalalala. Jag hade inte nämnt det så för som att alltså här kommer lite tankar och han är lite om. Här sitter tid. Här stand det och vi där och i tau. Tralalalala. Tid spyr jag kvar är nu snart han är i Torshavn Tralalalala han är nämligen hemma till mig och vi söldar fyra söldar fyra och vi söldar fyra så färar vi de delar och fjöll och alla laj Kjem du vimmar, vad säger du jävla nej så kommer vi till vast Tralalalala är för nu hur kommer du vi färra ur Torshavn Tralalalala hon färra hem till mig och är big vi Söldar fyra Söldar fyra Söldar fyra och söldar fyra så kan det bjöa med det bjöa brej och liv på steg och du kan ligga om man har ädla vill ligga i sky så kommer vi till vast vi kommer tralalalala yeah. Melbo. Följde jag för det. Melbo. Är det du? You swim. Ja. Melbo, jag har alltid beundrat dig. Det tycker om boar. Melbo, jag säger det till jag har alltid varit alla största fansor. Ja, bekörla till. Kan se det. Kan du göra en autograf av då? Jag ska det. Ja. Melvis Stardust punktum mitten. Har du Melvis? Oj, så läcker. Ja, vet du. Har du tog väl som nu rev för bra. I ser ju som sålda för tralalalala. Nej, han ska tracka och neckla och häckla och smuja och fylla och knäsa och gräva och skumpa och stinka det till att äta skojt fullt i Norring och fjärn. Har du? är fullt hus av Norge och det är inte väldigt. Jag ser också med till tycker att jag har så det säger inte som det är det. Och det så jag akkurat nu är in i det här just till att jag har varit och skite. Och jag har skräpena. Eller som också jag så det jag har blivit Norring.
Jag ser det inte att sucha ner i väskomna att man har skit vi skräper vi blivit orange te som sucha tiger här i kväll. Norringar, det tycker det är rena skräpa att det måste att det som händer så i varje och jag tycker känner sig till och i varje. Hur ska vi här? Ha? Känner du att du inte åker att finna Pauls hötlo och att finna Marik hötlo och att finna alla färna som tycker inte känna till når i musklerna. Det går leva i fat nultene. Jag kan se det att jag har problem med mig och jag har också i förstoppelse. Det är som att säga jag är herran Norring. Och ta jag ordentligt uppfyllt den herran Norring det som gråt i busen så färg i markhutlarna och så färg i spa och sauna och så blir vi massera och så gånger det ett kvarter och så kan jag skjuta i djungn och natt nalar ja. Att jag känner dig inte till i Norge. Allut. Emmelut? Det är Norge. Vad är det här? Jag var du kan du göra kan du gita vad är du? Ha? Vad är du? Nej, jag tänkte bara på alltså vad det nu har jag prövat alla soringar minst han tror jag förra för en past vad nu tänkte jag pröva knut. Ja. Jag prövar några norringar. Jag har det ju till 5 till 15 lock tror jag. Ja, men det är samma som mer men har det inte så enkelt långt. Det är allt brött några för det. Norringar är inte folk. Nej, det har vi då gradiserat. Ja. Det är mycket rekla för det här. Mycket rekla. Det är som att du ger svåra kloppat och fer in och fäderna får ordnade garderoben. Nej, det blir till det då. Nej, nu mycket rekla några för det. Mycket lower. En hel kampanj. Nu ser det till att sex kräver samtycke. Ja. Du måste ha lov att laga illa. Ja, men så då inte stått klart. Nej. Det du måste ha lov. Hur ska det för sig? Fyllt du inte vi i debatten om politiken och gå? Jag vet inte. Myntelajkarna. Du måste ha lov att myntelajkarna. Vi gör inte att det helvetes intorka jag reka tre i hungni höjta som funnit på det. Själv fyllt du det här. Och färnen. Hungni höjta. Finns ju vid debatten. Hungni höjta hever utel kille löjven i fyrjon. Lyckande, alltså nu skriver det på det. Ja. Vad säger du? Och så säljer han dig upp och så ner. Hattar här är förbanna man sjungs. Jag vet att det vill bara ta i röjk i fyrjon så får ett löjvna gilla. Rena backa för 15 000 löjv. Ja. Och mamma säger för resten. Ja. Jag var banna långt ute. Det är det. Men jag vet inte, jag har inte. Åker här var tog beter tvär goa sorgar och i lukten. Och så de bjadna. Och Kristan. Ja, tajl goa. Tajl kyrkigt, ja, hon fick inte så vill gjort. Det var gott. Ja. Jag fick undantag, flera undantag. Allt fick upp på sölle. Det är flera regler. För exempel fick det ett in som heter Sula, som heter Olympus fiskaroi. Olympus fiskaroi? Ja, det har brukt jag just skulle. Jag var glittner just skulle. Jag får på bor glittner. Särskilt på hötten så röpte jag bara så lite ranger så äta och Olympus fiskaroi. Ja, nu jag fick 4 ut i garderoben och 2 här vi. En var 2 och truss och hiva nöjtjan. Nöjtjan? Kan du för att få så unga? För färna ger i halve kvalpen går jag och snurrdan på så här. Ja, någon till då. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag har inte löjve och jag har inte näka som helst. Jag tar inte att möta om med mina rätter, om med mina skåpar. Och Jesus, man har inte problem. Hade ser du tar på en för det är undantag här. Det är som heter sulig rättende. Okej. Ja. Och här du en om ur skåpen. Så har du sulig rättende till agilla. Det kan ni se det. Ja, men det var gott. Men jag måste säga som att norringar tidsfolk. Ja, tidsfolk. I vår hövr inte. Maten som tar färreisen i Oltenen. Det är så långt ute. Han vill mastraktera varandra. Ja, det är så långt ute. Det säger till att Oltenen inte kan borra tunnlarna. Han ska ha töj med att borra tunnlarna. Han kan inte borra tunnlarna och rensemattlor. Det är inte något av grejer. Det känner fan om inte grejerna till henne. Det är jag och jag vet att han kan borra tjucken granit. Men jag vill. Att det är Norge starkt borra som måste ha apparat och maskiner och landsverk alla fram. Och Henrik han kan borra allt utan något som helst. Helvest fast. Men det är ett gott några för det. Nej.
Forbanna gott att det är att åker här äntligen finns en vopping av blöva borgmästare och i hamnen det är forbanna gott. Kanske du får det helvete Annika Olsen och fan och att långt ut en vopping ska komma. Det var urvise ta i hej och säga att ogra här före här fan och han var god. Han den bästa borgmästare som nära med. Han kom med Torsbredd och Torsvutle och Torshättel och Torsdej och ja han är nog den bästa som nära. Jag kan se ut som som det att hejen han är samma ason som alla törra män. Nej, det är det till be säga att Annika hon säger är för jag för vit och är för åker men hejen han säger vit för jag för. Han är sticker så runda. Han är som nog bättre. Och hejen Martinsen han fick makten i handen till han gjorde det avtalet och lägg från det. Han loppade fallet han stack kniven i ryggen av fallet men det låg ju svårt. Jag tackar han gott vet han stack kniven i ryggen men det låg svårt men han gjorde det förbannat elegant. Tjaffe, han är samma ason som vävar om att föra men vi ska ge hej Martinsen där så skulle ge stund i handen upp på rävar och så skulle ge skrätt beida gränden öron och så skulle ge brukt resterna till två i markhuset. Ja. God morgon. Han tog krafter helvete. Tvåra men tigger i den pest. Tvåra men i den pest. Tvåra men i den pest. Tigger i den losstor. Det skulle skit i hudgjudet förra folk. Tjafta. Helvete. Jag tackar skilten. Och jag som var helvete. Du ändrar dörren. Det skulle skit in nu. Tjafta det du. Det skulle det. Det är förbanna huggen. Det är det. Det är akkurat som att vara här så det. Ja. Alla kamper mellan förra männen och uppe där. Ja. Nu är det bara i havnen mellan Hejen och Annika. Ja. Hette det som man kan kalla för kulturexport. Noi puina då. Hauna synker höjla lost. Chicago og høyle sæler skuifutler av røyn og hauna synker. Det är inte bara hauna synker, det är också som allmänna synker, det är så. LGBT synker. Kaffe latte synker. Kringvar synker också. Fiskvinner nu ikke bare synker. Pedagog synker. Psykolog synker. Kaffe latte synker. Nassar synker. Skrivstå synker. Fråskabarskeder synker. Man säger att det som är inne i det är den röjna skräb. Röjn lost. Ja, det är det. Det är mamma säger. Och det är spännande som man säger. Mamma säger till något som är så. Det var är vart någonting. Det var jag har lyst Florida och är vart någonting. Jag var ju att är lost. Jag har lyst Florida och norrlös och jag Paul Goil och jag sätter in i tingen. Ja. Och jag Paul Goil har förklarat mig för mig att det är han har sjunker till lost. Det är till bevis. Röjnskräpar. Han är klokare det var. Ja, du vet så för exempel han har förklarat för mig att fyrr till en organism. Vad är det för en organism? Ja, alltså jag vet att damen som var rättla glad hon för en organism. Ja, jag tror inte mer på ett annat slag organism då. Det är något som hörs hemma som hörs hemma liksom. Det var som för exempel är två en organism. Oj. Jag ska bara förklara. Alltså för exempel fyrr och två till den lutlåt fyrr en stor, ser du? Alltså för exempel tycker jag till fyrr och så fyrr kostar kvät är överst av fyrr kostar. Det är som anpackar med kostar vänter. Ja, men alltså, hvis det venter av myntel.
Seimer. Nej, men jag så säger det bara. Det är norr-odjar som rör. Ja, det var. Norr-odjar är ovast och så tar vi till och hinner organismen kväder ovast att här. Har du? Ja. Eller hötter kan man säga. Hötter. Och så är det stora organismen att du säkert kväder mitt inne i norr-odjar. Laxvik. Ja. Och kväder mitt inne i här. Hjärnan. Akkurat. Hjärnan, alltså klaxviken, det är hjärnan och i färger, ser du? Hade gott sagt. Hade förbannat gott sagt. Det man säger. Det passar. Det passar. Det var hjärnan. Vad säger man att det som överstoppet till här det ska liva, du ska ha för till bönen och armarna så då. Men överst att här armarna, hjärnan och ögonen, allt att du skapar så fyller du för in till resten av din organism. Vad samma där i norr som vi fyller för in så att resten av färgen kan liva. Vi ska ge vad allt in och ta till så svältje med som du ger resten av kroppen så fer han vaskar han ver. Han fer ner i en halsen. Så fer han hända en vilen i alla roll. Du sätter man flätter och så gattnar så ända han i buchen. Jo. Men samma all vilen så vi skapar norr, fylllinnar norr, så fer det soret, skillo. Det färra soljökna vägen och Eströden färra händer man in ut i fyren och Eströden. Man kan se att här kommer man till Lorvik och så kommer man till Ronavik och Selafrä. Det är gott. Och så ändrar det i butchen. Ja, kylva. Haunen är bokeren i varje kilo. Tog är haunen skuffot lost. Och haunaskingar det är tarmbakterier. Ja, hade gott sagt. Du. Öjnast som haunaskingar tånch på. Det är få mer. Allt svänger. Och mer till vi som skulle. Hade det öle gott sagt. Ropa till mäter från. Och ta to över ett mäter så ta vart han för utåt någonstans. Ta första och så väl utåt. På samma alla virus som vi skapar norr till inte haunen så brukar haunaskingar det. Vad du kvärda brukar virus vi skapar för utåt. Kom on då. Jag ska ha några bruka vir nu. Ja. SMS. Akkurat ja. SMS är reivarhål och i följ. Hasta passar. Hade gott sagt. Jag känner en klaxing som arbetar SMS. På Andreasson han säger att det var så skit att han måste färra om han så roje. Han verar 5 år han spelar reinrent. Ja, hade passar. Och det helt ju bara lost i buschen. Det är också fel annan för exempel ta så fräta för att kalla det ta som för ut gas. Och vad helt du gas ut i stora organismer kalla det som gör gas i han kringvart. Akkurat, kringvart. Det är hövsliga pressen som sprän så gas skulle vi språngt och brukt growcast Norrhavn. Ja, det har alltid brukt. Det är roin och lost. Och man ger man huskor och norrlusten rast kringvart på. Det kanske finna på avisa näka som är utanför i havnen. Nej, det är ju så kringvart kanske finna på näka avisa näka som är utanför kringvart. Så sagt du tycker det är vilket då för det andra försöver är Lilja Hawaii och andra försöver är Johnny Grout. Ja. Så ta där färdla arbete i morgon kring var någon som väntar kameran vi. Ja. Det finns ju själva. Det har ju om det säger att du show Lilja blir sett att det är två ting att klara kring var någon. Det är entersändningar och entersättningar. Det är inte alls. Men här åt gott kring var. Nej. Jag syns ju att det är sån höjning i skor. Nej. Han är inte gåor. Han är hamnar skingrar inga skoffer men han gör ett gott. Han säger ett gott i sändning chans. Det gör jag. Han gör den sändning. Han präckvar vid grafen och diagrammen och töl. Han präckvar att hamnar skingrar tar tryck vi på näka. Ja, det sa nu han rattla kloger. Det var rattla gott sagt och det betyder det. Anger hamnar skingrar kom på himmelrich. Ja, det var så. Det var frukt för hamnar skingrar. Det var så. Och är en höjning han är faktiskt PhD skingrar. Ja. Han präckvajt här. Alltså vet så läst höllen. Jag släpper bara 5 havnarskingar till himmel. Och jag var då som kort har 5 havnarskingar när är du? Det är Boy Andreas och Johnny Grout och Axel Johansson jag var Paul Rudolf. Det var fantastiskt att komma himmel. Det var alltså som att komma till Klaxvika komma. Det är som att komma till Klaxvika. Det var som att komma en stor sommarfestival. Ja, man rockar en himmelska sommarfestival. Månaden bara att han har inte det är inte Santa Pedro. Det är helt Santa Pedro vi källt och steger mot. Det var stunt där som teger mot och Jevikis passar god. Ja, det var.
Jeg må sige, jeg glæder mig stølligerne, der var stand der i himmelska Voksbøy sommerfestivalen her. Her er ungen tog i alt vi er alle jævler, dynamitt for å stande her og spille på harp. Takk for å spille grøn nummer 13 i 1000 her. Det var godt. Jeg gleder meg, det gjør det virkelig. Altså, mamma råkner vi at himmelen, det er som Klaksvik, er som alltid av god. Det er det. Som jeg forstår det, så er det kjøtt vekkere fra Førjabjør, blir godt klar oppe. Det var dårligt, det må man si. Men han höjde skåren, han tar mest som man säger när han får färdigt slot. Han skulle vara skåt. Han skulle skita i hästen när han får det. Ja, särskilt att åt man gör det var otroligt bort. Han får Melland norr till Klaksvik i sändningen. Att spyrja norringan och i betesta. Gustav ser ut i helvete. Han kunde bruka att köra vinter. Han har med en bor i havn. Längt ute, det man. Men det är en klaxusinger som undrar mig. Det var jag också, ja. Det är ju nolls. Jag menar, Mävren har brukt allt livet tjatar på att synge om kärleka och fri med människor. Så flyter han så till tvårar. Fantastisk. Det er helt totalt. Jeg føler mig aldrig så national, som når jeg står i Klaksvik og kigger op på Kunernak. Jeg føler ren kærlighed. Det er totalt. Ved du, hvad kærlighed hedder på fyrrisk? Nej. Det hedder ost. Gør det det? Ja. Men det så siger, at kærlighed til nakken, det er så nakost. Det er nakost. Jeg føler sådan en stærk, varm nakost. Det er det her voksbøger. Er det det? Ja. Hvor sommerfestivalen er? Ja, og ved du, hvem der kommer fra sommerfestivalen? Nej. Justin Bieber. Bieber? Ja. Hvornår? Når han bliver 80. Ja. Det er på hovedstaden på Færøerne? Ja, det er Klaksvikstriden. Altså, og det er Belfast på Færøerne? Det er det, ja. Christian cirka. Det var babserne og kufferne og gætserne og bumserne. Og det var alles kamp mod alle. Fantastisk. Det her hus, jeg mener, det er huset hos Poul Nølse, eller Poul fra Nølse, altså Nølse Poul. Det er det, ja. Det bliver bygget nu, men det er 200 år gammelt. Ja, det er helt fantastisk. Altså, tag mig ikke i det, men jeg mener også, at det er ham, der har bygget Kirkebømuren, som har bygget det her. På Færøerne, der kan man bygge gamle huse. Fantastisk. Det er helt utroligt. K.I. Det er de bedste spillere i Klaksvik. Nej, det var i gamle dage. Okay. Nu er det bedre. Nu er det de bedste spillere fra hele verden. K.I. Hvad er Jeg tror, det er kokseklakse. Det er Kåberkonerne. Nej, jeg mener, at det er en, der hedder Tronter. Er det Tronter Johus? Nej, ham der er i familie med Magne Arke. Tronter Arve? Ja, det tror jeg. Ja. Men hvorfor er det så skæv? Jeg tror nok, det er, fordi han er medlem af Javnerflokken. Det må det. Hej! Hej! Bent, har du set? Det er fyldt med færger. Ja, det må jeg finde. Ægte færger. Er det indfødte færger? Det er rigtigt. Kan du ikke se billedet, hva'? Ja, det må jeg. Kan jeg ikke smile? Ja, jeg sådan her smil. Ja. Jeg skal også have det. Ja. Øj, hvor er det bare himmelskønt at være tilbage. Bare nyde en temund og et stykke bygda kage. Det er ligesom at besøge sin bror. Der var en lille batje, men nu er blevet stor. Og det gør det så godt vi kan. Vi gør Danmark til et dejligt land. Der er lidt for mig en regn, og lidt for mig en slud. Man bliver kaldur og vatur, når man tager derud. Det er ikke det nemmeste nemme, men i hvor er det dejligt at føle sig hjemme. Og de gør det så godt de kan. De gør Danmark til et dejligt land. Og så er det selvfølgelig sproget. Det er rigtig svært. Færøsk? Ja. Jeg kan faktisk godt snakke færøsk. Kan du det? Ja. Hødi. Ja. Kan de forstå, hvad du siger? Altså, de forstår mig ikke så godt her i Torshavn, men i Tjelterne Skolderbottene forstod det mig godt.
Fyrröska malet kan vara svärt att förstå. Från en gammal dialekt, lite rosten och rå. Och jag kan förstå allt kan göras lite kid. Men heldigvis. Danmark leder, Danmark både i fyrr og nede. Og de gør det så godt de kan. De gør Danmark til et dejligt land. Men så det tjåaldes flokkeren, og høgni høydal de snakker om løsning, og de vil ha sted. Man blir ked. Ja, man blir ked. Man blir vred. Ja, man blir vred. Men de skal bare mødes med kærlighed. Akkurat. De lige som fars lille drenge. De hjælper jo at give dem penge. Og de gør det så godt de kan. De gør Danmark lille dejlige land. Ja, det gør de så godt de kan. De gør Danmark til et dejligt land. Skal chips i morgen, skal bare ha en lagt noe på plass her. Sluka. Bedinne telefonen. Man kommer til arbeids, og så bedjen. Telefonen ringer. Jeg skal ha en kopp av kaffe. Hun går så også med drosjen. Hei da, men så det ringt telefon. Ja, kom nu. La. Ser han nu. Nei, det godt nok, jeg synes det. Så jag har gått nog man är inte man kom till arbets och så begynner telefonen att ringa och hon ringer. Simpelt. Men skulle vi få inte tillägg för tinnitus för ringande telefoner. Jag ska nog ta det alltså. Jag tror som att snacka med en telefon. Det är en snäll telefon alltså. Simpelt slängt ut. Jag ska gärna dricka kaffe och ta ska med det här. Jag ska nog ta. Men man bara täljer på tror som har taggarna. Det är en annan ger så det är fyra ganska. Ett tror 5 ja så nu. Hallå? Alla linjer upptecknar. Du nummer 8. Alla linjer upptecknar. Du nummer 8. Alla linjer upptecknar. Ja. Du nummer 30. Alla linjer upptecknar. Du nummer 5000 eller alla linjer upptecknar. Ja, jag ska nog tagga dem. Du nummer 8. Hallå, är det så lagt nå? Ja. Ja, jag ska bara ha en lagt nå måttan. Jag som måste ha lagt nå. Är det så lagt nå? Jo. Ja, jag ska bara ha en lagt nå måttan. Jag som måste ha lagt nå. Är det så lagt nå? Jo. Ja, jag ska ha en lagt nå måttan. Jag som måste ha lagt nå. Har vi inte akkurat ringt till lagt nå? Jo. Jag ska ha en lagt nå måttan. Jag som måste ha lagt nå. Då ser vi lagt nå. Hej. Så tar så lagt nå skrivaren. Kan du så släppa tåsa vid lagt nå men? Ja, du kan ringa mellan klockan 8 och 9, men klockan är tyvärr 1 minut över 9, så du kan ringa efter morgon. Jag har hint i telefonen, jag är ut trykast, jag ringde igår tror jag ska bara ha en lackna måtta, kanske bara få en lackna måtta. Ja, så måste du ta sig av lackna, du måste ta sig av lackna, så är det. Kan du inte bara trysta enter och göra mig en lackna måtta? Nej, det är inte så att gång för. Du måste ta sig av lackna, antingen måste du ringa till. Ja, lämna så ta sig vid lackna. Antingen måste du ringa till han eller måste komma om man lackna vid henne ta sig igen, så är det. Ja, när kan det komma om man ta sig igen? Lämna så Jan här. 8 december klockan 13:02. 8 december, jag ska bruka det där. Jag ska ha en lackna åt det där. Jag ska på 8 december. Ja, så är det. Du måste ta sig av lackna, det är bara så är det. Kan du inte bara få en lackna bottan? Messi är en sinder aggressiv ton här. Du är en man som brukar få sin ratten, kan ha en lackna bottan. Ja, men det är första gången för sig. Du måste vara till att ta sig av lackna till bara det. Och jag kan inte bara printa en lackna vad nu. Det kan inte. Jag vet inte om du kanske kunde vara en, jag vet inte, en psykopat. Jag är inte psykopat. Jag bara jag ska en show men jag ska ha en lackna bottan. Jag vet inte. Men ja. Har du kanske ett PTA? Ja, 08 03 24 09.
Hallå? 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 Skibanen. La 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 la. Hallå, är det jökt ner? Hallå? Skibanen. Hallå, är det där? Ska jag köra mer musik från? Nej. Ja, här kom också jag glömde så. Bom, sjurskal, klamydia i 5, gonorré i 6, herpes i 8, klamydia, herpes och gonorré i 9, AIDS i 12, gridleskri i 11. Journalen i programmet navnet var Jakob Eje, men han sa. Nej, jag passar inte. Han var god. Det kostar livet, det kostar att vara upplevelser. Men jag hade rätt där, kan du så få en lagt av åtta? Ja, men här ständer inte om att du inte är psykopat. Inte psykopat! Au! Och jag blev fingret. Jag blev fingret och människor var fingret, Jamal. Ja, men alltså, du har ringt om lagt av åtta. Nu må också först transition på fingret, Jamal. Ja, men nu måste du bestämma det. Ska du ha lagt av åtta eller ska du ha omkring på fingret? Först och främst bara nog ha fingret i gips. Ja. Men du har ringt om lagt av åtta. Hvis du skulle ha fingret i gips så måste du ringa efter morgon. Ta svära med klockan 8:09. Farväl. Så är vi stött i Norrlanda husen. Det är ju så att vi journalister är ju i struje för sann löjkan. Man kan säga att vi är i krutje för sann löjkan. Vi är också i krutje inne i kring varspen. Så vi lärde oss nog efter om stöven. Men vi har också gräva lunch för att kunna lägga fram i kvöld en journalistiska avdukning. Vi kunde i kvöld avduka för det som Össur Vintereik och Jekvan Podd Lassen, menar vi, tar där säga sig vita för det som säljer narkotika i fyrrjon. Vi har avlursta telefoner i samstarve vid Barbara Holm. Och vi har för att finna fram till och kunna dokumentera vi fotlare visse hur dessa personer så har vi ösne vid röska genko i morgonball. Och tror lägger vi fram outreachna fram i kvöld vi 100% visse och tandpersoner som säljer narkotika blir avdugaver nu och kanske urslitet kommer ovanta och ankra. Tickelaga bom laga crash. Amma moin till hash. Bim laga fuck. Nu får jag spela rock. Ecstasy och Ritalin, ketokan och kokain, sesolid amfetamin, hasch och hamp och heroin. Om man kan skaffa allt, hasch och sprit och Pipar Salt, lakten hever om med knäppt så hon får allt och par recept. Om man kände sig väl knäppta, sände med så asa rätta. Ger nu så som om man vill, hjälper som det trångt till. Och här fann en nutja viner, össor och så eisne hinne. Bjartne Jekvan Pottl och Leivor, och tar vilde vera skaiver. Men tar hötte ånga puipe, och tog värre ånga strupe. Så tar får och uta leita, tog tar vilde fyra fejta. Och ta säger Jekvan Pottl, för det nästa med kott.
Vill du hava med som vin så måste du skaffa Ritalin. Ecstasy och Ritalin, ketokan och kokain, stesolin, amfetamin, hasch och haff och heroin. Jeg får så til møyna om, hon var skøyt og sterskon romme, spalte jo på melodika, jeg sier, gjem her nu narkotika, så jeg har en nutja viner, jatna og så eisne hiner, øssor jeg kvann potlo leivor, og tar vilja vera skaiver, klævar omma at hon sprakk, upp og gammar rekta krakk, og hon helt og pæta fløyta, gammar 25 sprøyter, omma elskar Donald Trump, gammar reisn en stor han klump, her mun stora fitta hetja, her nagra recepter for så om av det. Ecstasy og Ritalin, ketokan og kokain, stesolid, amfetamin, hasch og hamp og heroin. Ecstasy og Ritalin, ketokan og kokain, stesolid, amfetamin, hasch og hamp og heroin. Ecstasy og Ritalin, ketokan og kokain, stesolid, amfetamin, hasch og hamp og heroin. Ecstasy og Ritalin, ketokan og kokain, stesolid, amfetamin, hasch og hamp og heroin. Omsilt er det så sejne. De fleste stikker bare bøyer til et for å komme. Nei, det er det som er en bilske bøyer til for å komme. Nei, det er bare ikke det mer. Nei, det er sånn. Nei, altså, omsilt er lukket for sejne. Jeg kunne bare så ikke bestemme om hva det skulle være ui. Jeg tenkte til Nordlandehuset, der man er som sinter, ikke alt for casual, og helst ikke være for glimmer, til som... Det är så riskerar bara som att komma att outshine all hinne. Nej, det är så. Och det är så bestämmer jag mig bara för sommarfågeln. Nej, det är han höskar inte gott till mig till att han är som en sommarfågel. Han begynner Louis man som pickle little larva som innespärrar. Men så brottland det är så springer han ut. Nej, det är så. Det höskar inte gott till mig så att nu är det här och jag vet inte vad jag ska snacka om. Alltså, jag har en manuskript. Jag bara... Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det är så. Jag stannar här bara när det flowsly. Nej, det är så. Vad ska jag säga? Vad ska jag snacka om? Nej, det är så. Hur kan jag huskåd? Nej, det är så. Alltså, folk säger alltid att jag bara roxas har bort vatt och störst omgående seriöst. Alltså, jag kan gott vara inte seriös hvis jag hade vilja. Alltså, jag kan för exempel gott snacka sinter om, för exempel... Fiskvinnen och sibarna. Nej, det är så här. Fiskvinnen och sibarna. Det är bara akkurat det. Nej. Nej, det kan inte gälla galt. Det är som i havet mina meningar fiskvinnen och sibarna. Det är betyder som nytt fiskvinnen sib eller så. Och jag vet att syndrom till att det är som en nytt fiskvinnen sib. Det är som trollsib. Det vet det. Og nu er løgnen, det er ikke bare lommerst, vi er løgnen, nei, det er det, løgnen. Og så er det nu kom det en norsk lov som sier til at alle innvølner skulle takkes vidt til lands, alle gattene skulle vidt til lands, og til det skal man bruke et som heter gattnaskip. Det har vi eisene finnet der. Og så er det økeskvoter og fiskedier og alt sånt, det vet jeg eisene alt om, og alltså, hvis vi ska vara lyssna personligt omkring allt det här så kan jag gott säga att det här fiskidéerna som är självundamar alla bäst det är frutjakvöld och lejakvöld. Nej, det är så. Och mina bästa ökir det är som kvann och cirkus. Nej, det är så. Och min bästa raskaper det är faktiskt så lite lugna till mig. Det var faktiskt allra bäst bara att fiska vid mina äckna lite travar. Nej, det är så. Och det är inte sån trava som är som böcknar när man får en stor
Min trav, hon bøkna faktisk ikke for en fiskgryn i li og takk reiter. Nei! Jeg mener det. Ett öga som sätter till med fisk och det är munkagrund. Nej, det är så långt. Alltså, som för allt hur spyrja med det är som särstand kvar blod och inte gifter. Alltså, hur skulle vi marschera jag bojen åter och åter vid 5000 folk och allt på ett örn ända 20 år. Till tid skuld det släppa giftas. Nu släpper det giftas. Nu är det bara ungen som tömmer. Jag förstår jag synd det gott att det är synd det sned för det går. Men alltså, det är så viktigt för mig att det kan giftas. Men i att man aldrig kan giftas. Alltså, jag kunde inte drömt om det. Aldrig nägantarna. Alltså, om jag så livet till solens löknar. Att man aldrig kan bli gifter. Men hvis jag vill bli gifter. Så vill jag gärna kunna det. Eller så, ja? Alltså, jag är aldrig nägantarna. Men bara hvis jag. Så vill jag gärna kunna det. Men att det är för ångan i hända helst. Men bara hvis jag. Alltså, det är så snedigt. Alltså, för exempel kan jag säga att jag har en bröstvårster. Ja? Det är viktigt för mig att ha bröstvårster. Det är viktigt för mig att ha bröstvårster. Tror jag att hvis jag blir på vägen så kan jag ju ha bröst att de har. Jag blir inte på vägen, men hvis jag blir på vägen så kan jag ju ha bröst att de har. På samma måte är det vi tjunar på slån. Alltså, vi alla ska giftas, men hvis vi alla giftas så har det gått att vi kunde. Så jag kunde bara kalla för bröstvårsterlån. Tack för det här. Nej, det är så. Visselån. Nej, det är så. Jag vet inte vad jag ska snacka om. Men damer har inte gått bara stand till men det är inte just mer. Nej, det är så. Nej, jag har inte mer att säga så jag är färdig på bye. Så skulle vi være direkte igennem til Færøerne, hvor Charles Puigdemont har en pressekonference i Vagar Airport om sit besøg i dag. Mr. Puigdemont, what have you learned from your visit in the Faroe Islands today? Yeah, this has been for me a very interesting because I've been. This has been amazing. You know that the Faroe Islands is the home of Heine Haurich and it's also the home of Grim Kampand and my grandfather Trønder in Goethe and it's also the home of me. So this has definitely been amazing. Thank you. Mr. Puigdemont, what do you have in common with the Faroe Islands? What we have in common, we have plenty in common, because everybody is struggling for the same cause. What we have in common? Well, we have the struggle for the freedom in common, you know. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome one day. Ja. Undskyld, herr Aue, men kunne jeg lige få lov til at stille jer Puigdemont lige bare et enkelt spørgsmål. Mr. Puigdemont, how is this visit going to influence your politics in the future? I have learned very much from Mr. Arki. He's very inspiring. I want to be like him. I want Catalonia to be like his country. I want Catalonia to be just like Magni Arki. I want also to become a part of Denmark. Atter til arbeids. Ulvor? Rauner? Hva er det du i alls? Hva er det i alls? Ja.
Sart du ikke hva det gjør i alls? Jeg arbeider alls. Det var deiligt. Så måste du hjälpa mig att er kommer nej. Det här suttje, Rauner. Du var färdig ut att torra räk. Ja, men det är renare frustration. Det är renare, du må hjälpa mig. Vad är det hänt där, Rauner? Ja, men du vet att jag arbetar i Landsbanken, och så blev jag uppsagt till så 5 år sedan, men jag har avsparing i 4 år som jag först måste ta, så ta är så begynte på uppsakna tøyna till 5 år träd. Nu finner ju det att jag har ju en ferie i uppsakna tøyna. Jag ska bara gänga runt vid lön. En ferie här. Vad syknar. Ja. Att det trejtna Rauner och som är den nyaste råkon empardesmanna staten vid vi stjårar i färgen här bara ett ändamål. Där ska du att rotera köra folk. Nej. Så satt det Reina backa frost, han køyre folk, og Johnny Groten, han var ute i landsjukhusen, han køyrte djerramørene, og så kom han igjen i kringkvarpet, og så køyrte han journalistene, og det er det eneste som stjårar skulle doa til å køyre. Det er en stjårar som ikke dod til å køyre folk, det var det han midtgjort, men nu har han fornommen i auto, nu køyrer han folk. Men Rauner, vi må få til inn, vi må hjelpe der. Ja, det var sikkert. Du må ikke genka så leis, det var sikkert, ja. Ja, hvis du hjelper meg opp, så kan jeg kanskje hjelpe deg å komme inn i systemet. Det kallar man för solidaritet. Hekka Rauner. Du ska bara skriva under den där formularen här så kommer du in i skipan och åka ner. Det är allt. Kan jag skriva under den? Skriva under här. Ska vi ringa till hjälp? Är det ingen hjälp? Här är det inte hjälp att titta samma vi snackar om Johan. Nu är det i mittenlejare här i allt. Förr hade vi mer folk av golven som kunde tycka sig och sånt som jag säger. Men det är uppsökt i spärren. Nej, du. Men vad är det ska göra sig då? Du ska skriva under här så släpper du in i systemet. Alltså här? Här, ja. Jag vet inte vad vi gör. Ska jag skriva under? Ja, vi annars släppte inte vid. Det är trejtnare, Rauner. Det är trejtnare, Jokko. Är du en penna eller så? Ja. Kan man kanske pröva vid dem. Det är rävla som pennan när det stotter, va? Ja. Men Ulvor, vad görs du i alls? Nej, det var inte. Jag var ju av mentamalaran och futsamalaran och inlänsmalaran och allmannamalaran och utomrysran. Och så var jag hackstående och så blev jag uppsagt. Så kom jag om en allt så säger att jag är starv, jag var arbetslöser och så för jag inte skulle vara arbetslöser mer så blev vi sätter starv i alls. Så till. Men vad görs du så? Nej, min uppgave är att jag ska inte vara arbetslöser så. Ja. Och hur ska vad är det så görs? Nej, jag blev sätter för 4 år så jag och sitter här så jag. Jag ska kanske visst kost. Yoga. Ska jag göra det här så? Gott nog. Ja, men nu. Det var den krävande uppgåvan. Det får vi den vibbad för. Jag ska skriva upp här idag. Och idag vill jag jökna så får det vibbad för. Det ska skriva under. Jag skriver under här. Ja, så. Ja. Ja, så välkommen i skiparna Jokko. Rauner. Så du sätter dig starv. Tar man sätter sig här så sätter man sig Rauner så. Ja. När får vi dövra till mig? Hattet här Rauner, det är inte bara lätt. Det är inte dövra för en halvan timme. Ja, mänkan har vi huxat efter klockan och långt efter att de blivit 12 och skruvarna fram men dövre är det inte för klockan 12. Mänkan är det harsta så det boja. Men mamma Reina kommer jag inte till.
Kjalt man har ringt. Til dem så det har vi ikke godt ravn. Jeg har det rævlig ringt, men ja. Have oppe her. Oppe her, ui der. Trønke til ein blomst. Men en øye står ein fot. Men ein der, Rauner, ein der. Ein der skal folk sikra! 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 Nu helskast vi du i bølge, og i hånd vi tager svøl. Der og vi som og følge, deg sua og gjør. Men inntil han der, Rauner. Førja verska fjöld. Sider svang og köld. Har strøy luiv og deg. Og smør og brei. Men ein der, ein der. Ein der skal folk sikra! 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 Nu helskast vi du i bølge, og i hånd vi tager svøl. Der og vi som og følge, deg sua og gjør. Det er nu er jeg ikke helt unger morgen. Jeg hadde tøyne kommet, men vi nu fer i sång. En sova? Nei, altså vi fer sång at reproduceras. Kan man en gang gå? Det er ikke at vi til få bøtten. Altså, sier du ikke, jeg tørver å få bøtten. Alt det borte få skuit fullt av bøtten, og det kloke, det må ikke få bøtten, annars går det galt. Kan man at du er? Altså, som jeg sitter på her, så det valgkjøp i middelen, enten det føresk degeneration, etla S-mark reproduktion. Kan man at du er? Inni i mer 1 milliard satkjøkner, og inni i her goron 8 egg. Forholdet mellom meg og te altså 1 til 1 milliard. Så å si da, vitt goron til større arbeid, vel tann ratta. Att det för att komma 1 miljard män några som är klart att tälja på 1 miljard. Jag vet inte hur jag ska klara att finna den rätta. Yes. Alltså, det är helt otroligt skuffande det här. Alltså, ta i Paul Johansson svimer och han vinner mot en 3 och 4 öron. Tar allt att gå så, men jag akkurat på mig nu. Jag vann mot en höjlar miljard. Det är första gången klart. Alltså, hur är det? Är detta allt som är vinner? Är detta mistake? Du sa det otroliga bortet. Du sa inte ut att uppfunna att jobba till ärten. Eller ägga byggar för det alltså. Hur är det? Hur är det? A man with a mission. Är det till nu skulle skapa en nutjan
Klokan Esmar. Det ska vara bort nu. Slapp av det här. Det är nutja tojer. Hashtag MeToo. Vet? Men du inte röra med pandamaten. Och vi ska bli så att det ska göra en dronk. Det bestämmer jag. Vi ska göra något jag går om. Jag tror att vi finner mig ut. Ja, men vi finner ut så måste du bara pilla ut. Du kan fara på nalvan och så dörst du. Jag kan fortälla dig. Alltså, kom så här med det. Anton, det förtjänt han till mun eller pilla du. Alltså, det är mycket tojer. Kom så här med det. Så ska jag nog vara romantisk på den moderna maten. Sittla dit där. Så vi kan få löjla vara romantisk. Ja, men så måste ni... Sittla här. Det är helt otroligt alltså. Det är inte för fyrrtull. Det är pappa min blev till. Så tog han bara det som fyrvär. Det är helt otroligt alltså. All right. Färst ner knä. Knä? Ja. Kom så. All right. Kom så. Och inte flämnet man för det. Man löjt man må jokna det alltså. Kom så. Och to mot lyftes åtskilliga äck. Syan mot eia sa twin lägg. Öjna som te min tankemål. Mot sjål, min fjål. Twin blomma mot lyftes. Min lyftes sjål. Visst du vi mer Louise vill döila så ska du få att höjla men först måste du alltså bli bråten och spoila. Jag har lagt gas så med mina du är inte det bästa man kan finna. Och du är helst inte det som är vana att vinna. Men till allt vi har lärt vill du liva måste du älska han som du får. Mitt och klok och bort och väl är fröjt. Men kvart vi så välja det allt som är grått. Vi dodja kvar isär ettla liva som år. Dodja kvar isär ettla liva som år. Inne halt och ute kallt. Tack för allt, säger Pipar och Salt.